Jag heter Håkan Fredriksson och jag ska berätta lite historia om den här ön som vi har bakom oss. Det syns kanske inte nu att det har varit en ö, men det har det varit. Om vi ska börja lite med geografin, var vi befinner oss, så har vi Lilla Vasselsjön som ligger här. Och ovanför den har vi Virveltjärn, Bråttjärn och så kommer vi till Stora Vasselsjön. Det här är alltså ett vattendrag som kommer ifrån Björksjön och rinner ut i Grängen. Den stora sjön i Djursjön. Och i bakgrunden här har vi ett stort berg. Det heter Rishöjdsberget. Därför att byn Rishöjden ligger strax nedanför foten av det berget. Och längre bort så har vi Kindlahöjden. Och det är ju Djursjö och Hällefors kommuns största höjd som är hela över 400 meter över havet. Ett stort höjdmassiv som ligger i kanten där. Och här emellan i Lilla Vasselsjön så passerar vägen som kommer från Hällefors 63an och går mot Kopparberg i den riktningen. Den håller för närvarande på att förbättras en del. Ja, det har ju, nu är det ju ingen ö kan man väl knappast säga. Den så kallade Markusön som vi har strax bakom oss här. Och det är den som vi ska prata lite grann om. För den här vägen, den är ju uppfylld, men för på 1800-talet, då var det verkligen en ö. Och så var det träbro som gick till ena ökanten och en träbro över till fastlandet, så att säga. Och den som hade ansvaret för att underhålla den här bron, det var Björksjö bergsmän. Och det är en bra bit till Björksjön, det är cirka drygt 2 kilometer rakt över skogen till Björksjön. Så Björksjöborna, de brukade leja en man som bodde i Finnhult. Och han hade tidigare bott i Björksjön och var ju välkänd. Så han påtog sig det här arbetet med att underhålla den här bron. Och det var ju viktigt att bron underhölls. För var det så att man kom med en häst och han till exempel bröt benet på bron. Ja, då var det ju Björksjöborna som fick ansvara och bekosta hästen. Eller en liknande olycka. Så det gällde ju, det var viktigt att underhålla bron så att resandena ifrån Djursjö och till Kopparberg och i andra riktningen att de kunde vara säkert komma fram över det här kinkiga passagen. Om vi går lite längre tillbaka i tiden, vi kan gå ända tillbaka till slutet på 1500-talet. Då blev det en gräns uppdragen här mellan Djursjöbergsmäns skog och armänningen, den som staten påstod sig äga. Och den gränsen blev att gå precis i mitten på Markusön här. Så ön tillhörde varken Djursjöbergsmän eller
eller staten som ju ägde allmänningarna. För ön är inte bred, den är kanske inte mer än 15-20 meter bred och sen lite längre. Så man räknar ju med att det där skulle vara det skulle inte tillhöra någon, utan det var gränsen gick över där. Men sen var det ett par här som blev gifta i mitten på 1800-talet eller lite före. Och det var en finne som ifrån den här släkten Marcus i Ljusnarsberg. Och ön har ju fått namn efter den här Marcus. Och han blev gift med en flicka härifrån Ljusjöbyn som heter Anna Kajsa Gyllenkreutz. Runt 1830. Och det är faktiskt det enda adelsnamn som man kan finna i Julsjö, alltså Gyllenkreutz. Och då, det har ju spekulerats en del i hur kunde en flicka ifrån Djursjösocken får ett adelsnamn, heta Gyllenkreutz. Ja, det har en särskild historia, men eftersom det är Gyllenkreutz och Marcus är som har bott på ön, så ska jag kanske förklara lite grann hur det gick till när hon fick det här namnet, den här flickan. Jo, den släkten på hennes sida spårar man tillbaks till släkten Rotkopf. Och det var nog en släkt som kom in här på 1500-talet när Gustav Vasa tog in bergsmän från Tyskland för att bättra på bergsbruket här. Och den här Rotkopf, han bodde i Bredsjö och där, och en av avkomlingarna till Rotkoppsläkten blev bosatt i södra Bastfallet. Men det gick ju sämre och sämre för de som bodde på allmänningsskogarna. Man pressade ju dem så att man skulle kunna ta ifrån dem deras egendomar. Och på 1750-talet, då hade det gått så långt, så då var Anna Kajsa Gyllenkreutz far, morfar, Gyllenkreutz morfar. Han blev så hårt ansatt och hans gård i Bredsjö blev så skuldsatt så att han deklarerade att nu har det gått så långt så det finns ingen möjlighet att kunna betala av skulderna genom hederligt arbete. Så att jag överlämnar egendomen till bruket, till Bredsjö bruk och brukspatron där. Och i gengäld fick han bli skogvaktare. Sen på gamla dagar så gifte han om sig med en yngre flicka, den här skogvaktaren, han heter Karl Månsson. Och de fick en flicka som hette Anna Karlsdotter. Och med tanke på de svåra tider det var så gav hon sig ut på vandring. Och hon blev anställd som piga på Västersätters stora gård, ett stort säteri i Fällingsbro. Ända ner i Fällingsbro gick, så långt gick hon. Och där på det stora säteriet så var hon piga. Och dit kom det också hälsa på en släkting till den som ägde säteriet. Han hette Alf Gyllenkreutz.
och hans fru hade nyss dött. Så han tyckte, den här pigan var väl snygg som kom från Djursjö, var väl snygg och det vart väl ett visst tycke däremellan. I varje fall så gjorde han henne med barn. Och hon födde en flicka. Flickan fick namnet Anna-Kajsa. Och det blev en del juridiska efterspel om det där i varje fall. Så det slutade på det sättet med att den här flickan, hon fick i alla fall rättigheten att behålla adelsnamnet Gyllenkreutz. Och mamman, när flickan var liten, var väl bara runt ett år, så gick mamman tillbaks till Djursjö. Hon tog dottern med sig och Alf Gyllenkreutz, överste löjtnanten som han var, han ingick sitt andra gifte med någon högre ståndsperson. Sen levde den här mamman, alltså Anna Karls dotter och den här flickan, de levde för sig själva ute i skogen i Grängshyttan på ett ställe som hette Dunderbo. De hade släktingar där. Och under mycket fattiga omständigheter så tog de sig fram i alla fall. Och sen när Anna-Kajsa Gyllenkreutz, hon gick ju runt här i byn och som piga på de flesta ställen. Arbeta ett år åt en bergsman, nästa år till en annan bergsman och så vidare. Så gick det runt här i byn. Och så träffade hon en liten fin gubbe av släkten Markus från Ljusnarsberg. Markus, släkten kommer närmast ifrån Ljusnarsnäs, det här vackra näset ute i Ljusnarn och den stora gården där. Så de slog ihop sina bopåsar och så gifte de sig, men det var ett problem. Och det var ju, var skulle de bo? De var ju lika fattiga bägge två. Var ska de bo? Men det var väl kanske gubben eller också var det väl Anna-Kajsa. De räknade ut att om vi bosätter oss på Markusön, den hette ju inte så då. Det är ju de som har gett namnet, Anna-Kajsa och Markus, Erik Eriksson Markus som har gett namnet Markusön. De kom fram till att om vi bygger en liten stuga på den här ön, så blir halva stugan att stå på Djursjö bergsmäns mark. Och den andra hälften blir att stå på statens armänning. Så då är frågan, vem är det som ska ha hyra? Vem är det som ska ha hyran? Ja, det var ju inga goda relationer med bergsmännen och Stjärnfors bruk som hade arrenderade armänningen här. Det var inga bra relationer heller. Så det blev ju på det sättet som de hade räknat ut, att de kunde bo hyresfritt. Och de byggde upp en liten stuga, den kunde knappast vara stor heller, för ön är ju inte mer än, ja, vi ser ju själva här att vad kan den vara? Kan den vara har varit en 50 meter, 40-50 meter lång och kanske 15-20 meter bred. Men i den stugan så fick de bo och behövde inte betala någon hyra. Och där levde Anna-Kajsa och Markus, fingubben Erik Ersson Markus. De levde där i hela sitt liv och har också dött på den här ön. Det ska kanske sägas också att de hade en liten markplätt här vid kanten av Vassasjön. Så troligtvis hade de väl någon
ett par getter och kanske ett får där på fastlandet här. Det berättas att den här Markus ifrån Ljusnarsberg, fingubben, han var liten. Men Anna-Kajsa, hon var stor och kraftig och stark. Och i den här stugan hade de, som de ofta hade förr, så hade de en lucka i köket. I köksgolvet som de kunde vika upp, och så kunde de gå ner där, och där hade de ett utrymme för att förvara mat, potatis, jordpäron som de sa. Och så det var ett litet utrymme ner där och med luckan. Och det berättas att Anna-Kajsa, som var stor och stark, när gubben Erik Ersson, Markus, och tyckte att han inte skötte sig så bra, då tog den här kraftfulla kvinnan, Anna-Kajsa Gyllenkreutz, då tog hon honom och stoppade ner honom i det här hålet ner i, och så la hon på luckan och så ställde hon spinnrocken ovanpå där och sätter sig på luckan och spann då. Och så frågar hon mig jämna mellanrum: är du snäll nu, Markus? Ja, och till slut så erkände att han var snäll. Och då släppte hon upp honom. Ja, hur är det med den historien vet jag inte, men det ligger säkert någonting i den. Och de fick ju flera barn här ute på ön, ingen drunkna. Bland annat fick de en pojk som växte upp. Och han var väl också väldigt stor och stark, för han klodde upp de flesta. Och ända neråt Örebro, så att han fick ju sitta inne i kurran, som man sa, med jämna mellanrum. Men sen den här sonen som de hade, han flyttade så småningom till utanför Uppsala, till en socken där som heter Danmark, och där levde han sen. Den här. Men däremot, alla flickor de fick, så var ju de flesta som stannade på bygden, så att det finns många avkomlingar till Anna-Kajsa Gyllenkreutz, bland annat min hustru. Och vi har faktiskt haft kontakt med huvudmannen för släkten Gyllenkreutz, som bor i Stockholm. Han har varit här och hälsat på. Och han har också, kan jag säga, med förundran varit ute här på Markusön och konstatera att här hade han en släkting som har bott och levat. Ja, nu har jag väl berättat en liten historia här om Markusön som alla passerar när de åker, färdas med bil mellan Kopparberg och Hällefors.